Aldo matar, det säger nog snägg självt, men hon matar alltså Aldo hatt. Vi Aldo hatten så jag vet östen kunde vi räkna ut Aldo långt nu. Och vi har temperatur förlare, alltså checktemperatur. Vi får alltså checktemperatur i flattna och lufttemperatur östen. Landsverket Aldo matingar det till skipa färstlor runt färjar och östen mittelnajanar. Och för jag såg så väckri runt alltså runt färjar. Här matingarna och allt annat är visst. Visst att hemma så i landsverk så är sagt ja. En borgare kan söka väckre Aldo hatt och annat. Det är och fiskeskip runt land alltså runt ajanar och färjamannskip och östen småbåtar som cyklar i mittelnajanar. Det har vi brukt an ekon. Bøyen vera alltså utskiftar och för det första vill jag servicera jag cirka 1 från året till batterierna som ska skiftas och packningar och annat ska efterjust. Det ligger en olja hörn miljö ute av sjön så det är 1 från året helst men vi har varit nu haft problem med att ja skipcyklar Lloydner var flaktar Lloydner var halva borstor. Alltså utav kaos och allt var flott samman så till imiska grunder till att det kom in helt locken för att skifta alltså en nutch record ut så som gör det.